Tretjetva šefira inom ett glesbygd område minskar folkmängden till hälften på 20 år. Vilket årlig minskning i procent är detta? Så vi har nytt värde igen, är lika med gammalt värde. Multiplicerar en förändringsfaktor och sker till 20. Så har vi, säger att gammalt värde är 1 då. Och det minskar ju till hälften, så det blir 0,5 bara då. Så har vi x upphöjt till 20. Så har vi bara x upphöjt till 20, är lika med 0,5. Tar vi en tjugondelar, eller tjugondedelar. Så får vi, jag räknar detta här fram. 0,5 upphöjt till 1 dividerat med 20. Så har vi 0,966 ser vi. 0,966 är x, eller förändringsfaktor är 96,6%. Så har vi 100%. Subtraherar med 96,6%. Det är 3,4%. Va? 3,4. Så sänkning med 3, per år.